Hej, mitt namn är Erik Malmsköld och du är välkommen till Webcoda. I den här filmen tänkte jag vi skulle prata lite om bakgrunder och hur man kan arbeta med CSS för att styra bakgrunderna på ett mycket mer sofistikerat sätt än vad man har kunnat göra tidigare i HTML. Till vår hjälp så har vi lite övningsbilder och det kommer finnas en mapp, en liten folder precis bredvid den här filmen på webbsidan där du kan tanka ner de här. Och dels handlar det om en liten snigel som jag har ritat, en liten kvadratisk bild som vi ska se lite grann hur vi kan finna som en bakgrund på webbsidan. Vi har en bild eller ett foto som jag lånat från unsplashed.com. Det finns även en länk där till deras fantastiska bilder som man kan tanka ner och använda i sina webbprojekt. Och vi har också då en stor bild från dem som vi ska jobba lite grann med och hur man kan arbeta med stora bilder på webbsidor. Det är lite populärt att använda stora bilder som bakgrund. Men det finns också nackdelar med det i och med att det finns många som jobbar med mobiltelefoner och har Edge-uppkoppling och då kan de här bilderna bli tunga att ladda ner. Vi tar ut ett övervägande man får göra helt enkelt. Så de bilderna har vi att jobba med. Och det här är den koden som jag har skrivit än så länge. Och jag har sparat dem i en fil där som ligger i samma mapp. Den kommer inte följa med sen utan du får skriva den här koden. Jo, den kan väl följa med. Den här koden finns med i din övningsmapp. Jag ska ta och förstora den lite grann. Så att vi ser vad vi pysslar med. Ja, och det första jag ska göra då det är att sätta till en bakgrundsfärg faktiskt. Och jag kommer inte skapa något externt CSS-dokument. Jag kommer skriva CSS-koden rakt här i HTML-dokumentet. Och då ställer jag mig mellan headtaggarna och skriver in här. Style, type, text och CSS. Och här emellan då så ska jag då styra bakgrunden på webbsidan och då är det ju body-taggen vi kommer att angripa. Skriv in body och sen så en öppna och en stäng måsvinge helt enkelt, eller curly brackets som det heter på engelska. Om vi nu vill sätta dit en bakgrundsfärg bara så skriver vi in background. Och sen så color. Och i brackets så får man då ett x antal bilder eller färger som man kan jobba med att få dit. Och jag kommer jobba med en dark cyan här. Sparar jag så ser vi på vänstersidan då hur färgen då förvandlas. Och varför börjar då med en bakgrundsfärg? Jo, för man kan både kombinera bild och färg när man jobbar lite grann med webbsidan. Vilket jag kommer visa. Och mitt första exempel det är min snigel som jag ska sätta dit. Och då skriver vi in background, image och sen så väljer vi att skriva URL här. Och sen så snigel. Avslutar med semikolon. Och där kommer då snigeln fram. Och som ni märker så ställer sig den här snigeln. Bilden är ganska liten från början men sen så repeterar den. Både åt höger och neråt, både X och Y-led. Så den repeterar så långt som möjligtvis går. Och tittar vi här när vi expanderar själva webbsidan så ser man att den ritar ut och bakgrunden allt eftersom webbsidan blir bredare och smalare. Men man kan då styra det här hur vidare den ska repetera eller inte. Och då skriver vi in background repeat. Då ska vi skriva no repeat. Och det som händer då är att den inte repeterar någon gång utan den skriver bara ut en bild. Den enda bilden längst upp i vänster hörnet. Men man kan också styra om man skulle bara vilja att den gick i X-led till exempel. Då får vi det utseendet. Då ritar den bara ut det då. Horisontellt. Eller skriver dit Y. Så ritar den bara ut den vertikalt. Jag väljer low repeat igen. Vi ska ta och testa och jobba med en av de stora bilderna. Och den heter Big Photo. Och som ni ser här så är den här brutalt stor. Jag har en 27-tums skärm som jag spelar in här på. Och ändå så
ja, bilden får helt enkelt lite plats. Och den är en ganska fin bilden och jag vill verkligen få med allting av den. Så det vi kan göra då det är att vi kan skriva hur stor vi vill att bilden ska vara. Jag tar faktiskt bort den där background repeat än så länge. Den kommer komma tillbaka sen igen. Men det finns något som heter background size. Och här inne kan vi då skriva in dels pixelvärden. Så om vi vill ha den 300 pixlar, ja då blir den 300 pixlar bred och så blir den lika eller proportionellt hög och sen så repeterar den allt eftersom. Och det kan vara svårt här att veta exakt hur stor är min skärm i och med att det kommer variera utifrån vilken användare som kommer in. Men då finns det någonting som heter cover. Och det här börjar bli bra. För nu då så lägger den sig så att den visar upp sig 100% bredd. Så att bilden ser till att fylla ut bredden så mycket som går. Och sen så får höjden helt enkelt anpassa sig. Och här ser vi nu då att höjden anpassar sig precis som att man ser då att den repeterar. Så det vi ska göra då är att plocka bort själva repetitionen. Background, repeat, no repeat. Sparar vi. Då syns bara den där. Det vi också ska komplettera med nu då, det är något som heter background position. Och vi ska sätta den till center. Och sen skriver man till center igen. Och det är helt enkelt hur den ska rita ut själva bilden. Och för att förklara det på ett vettigt sätt så... så den ser ut i raden och så expanderar den fritt. Men om vi för ett ögonblick plockar bort background repeat cover. Så när jag expanderar min skärmstorlek här så ser jag att bilden växer både på vänstersidan och på högersidan. Så man får se mer på båda kanterna. Och det här är fiffigt. För att det kan vara något i mitten av bilden som jag tycker är centralt och det vill man ha med. Beroende lite på hur stor skärm man har på högersidan. Så background position, center, center gör då att bilden skriver ut från mitten. Men den fyller ju inte så jättemycket av själva webbsidan ännu. Utan det sista vi ska skriva till det är någonting som heter background. Attachment. Så heter den inte fixed. Och det gör man för att inte bakgrunden ska scrolla helt enkelt. Och när jag sparar den här så ser ni vad som händer. Nu fyller helt enkelt bilderna på webbsidan i höjdled. Och sen så beror det gärna på hur bred man har den här och så syns hela. Och i en viss läge här nu så expanderar alltihopa. Så det är så här man vill att den ska vara. Om man då vill visa upp en stor bild på webbsidan. Nu var en väldigt stor bild från början, men om man inte har en fullt så stor bild, vad händer då? Jo, jag tog ett exempel här förut, vi kan ju faktiskt ta våra snigel. Och det den gör då det är att den tar och sträcker i själva bilden. Och som ni ser här så blir den väldigt blurrig. Men den får med hela bilden. Och det är inte jättebra med grafiska saker, för då ser man de här moré-effekterna väldigt snart. De här att pixlarna dras sönder. Men här är faktiskt också en bild. Som heter foto bara. Och det här är en mycket mindre bild, jag tror den bara är 800 pixlar bred. Och beroende lite grann på vad man har för innehåll så kanske man inte riktigt stör sig utav att den är lite pixlig i bilden. Men den här går fortfarande väldigt, väldigt snabbt att ladda. Och då låter man helt enkelt webbläsaren skala bilden precis som han själv vill då för den ska synas. Så, nu har vi pratat lite grann om bakgrunder i CSS och bakgrundsbilder framförallt. Lycka till nu!